Ja, men då tänker jag att jag ska börja i, jag nämnt digital kompetens och det har kommit in på lite olika sätt. Men jag tänker när vi träffar våra kunder som finns över hela Sverige, vi har kontor från Luleå norr ner till Malmö i söder, så är det många som säger att ja, digital kompetens det är så brett. Vad är det de pratar om egentligen? Och jag tänker att adekvat digital kompetens står de i läroplanen och man pratar om det och så. Och när vi tittar på digital kompetens kopplat till DNP så är det inte alltid det vi pratar om med kunderna. Det kan vi komma in i andra av våra projekt som vi gör. Men det är inte alltid det som är, utan vi lyfter ofta det här med generell digital kompetens som Skolverket ju lyfter kopplat till DNP. Och egentligen kan man väl säga att de här två, ja, de skulle kunna höra ihop. Jag skulle kunna hålla en hel workshop en hel dag om utifrån begreppet digital kompetens. Det ska jag inte göra, men jag tänker att det kan bli lite begreppsförvirring kring det här. Men man lyfter också specifikt digital kompetens. Och när vi pratar om digitala nationella prov så handlar ju det helt enkelt om handhavande av provtjänsten. Men det skulle ju lika gärna kunna handla om en kommunikationsyta som man använder. Då behöver man en specifik digital kompetens. I mitt fall så är det jag i Zoom just nu. Det är jag inte van vid. Jag jobbar antingen i Teams eller i Google oftast. Så då behöver jag min tröskel in i det här blir lite lägre för jag kan de andra. Jag tänker vi har nämnt provtjänster att i Vaxholm använder man Dugga. Ja, men då blir säkert deras lärare och elever, de har lite lägre tröskel in i Skolverkets provtjänst. Men vi brukar ofta prata om didaktisk digital kompetens och jag vill lyfta det i det här sammanhanget, för det tror jag inte man kommer in på när det gäller just DNP. Men om man gör sådana här stora kartläggningar och sånt så tappar man oftast det här begreppet. Att vad är det som händer i klassrummet? Och när man, ja, men om ni tittar på bilden där så är det elever som filmar sig för att de ska använda sig i idrotten. Ja, men för att man ska kunna ha ett sådant lärande så behöver lärarna ha didaktisk digital kompetens. Men just den här sista, det kommer inte jag att prata så mycket mer om. Men jag skulle vilja att vi liksom har den i bakhuvudet. För det finns ju en tanke med DNP att man ska vara en plog för skolans digitalisering. Och då kan det vara bra att ha med sig alla de här aspekterna av det. Men när vi träffar våra kunder och när jag hör många som pratar om det här ser man det finns flera skillnader mellan de nationella proven och när de nationella proven blir digitala. Men två saker som vi tycker är lite utmärkande. Det ena är att helt plötsligt så är det huvudmannen som äger processen. Det får en massa konsekvenser. I vanliga fall så kanske det är på en del skolor så kan det vara den ämnesgruppen som driver det här och man ber rektor beställa eller man kanske har en liten grupp på skolan och så. Men det ligger oftast på skolnivå när det gäller nationella prov. Inte överallt, det är jag medveten om, men ofta. Och det kan man fundera på, så här, vad händer hos oss? Vad behöver vi tänka på då? Behöver vi vara tydliga i kommunikationen någonstans? Och sen så är det också att man helt plötsligt behöver ställa kompetenskrav på lärarna. Jag tänker de exempel vi har sett hittills, alltihopa handlar om att vi kan inte bara lämna över det till professionen, utan vi behöver faktiskt säkerställa det här. Och det är vi inte riktigt vana vid i skolan, är åtminstone min bild. Så att de två sakerna kan man ha i bakhuvudet när man planerar det här också. Att vi behöver vara lite tydliga mot varandra vad vi menar. Och faktiskt ställa lite krav ibland. Men jag tänkte att vi har pratat mycket om proven, men det finns ju faktiskt material. Skolverket har ju inte låtit oss logga in än, men däremot så har de delat material från SETT-mässan i våras. Är det de här bilderna ifrån, där man har fått titta in i hur ser det ut? Vad är det för liksom, digital kompetens som krävs egentligen? Och i den här bilden, då är liksom ganska mycket utfällt. Så att om man tänker sig vad eleven kanske har framför sig när den skriver så, eller när den gör provet, så är det det som står där grundskolans timplan och så är det uppgiften under. Så man kan fälla bort de här andra sakerna som kanske stör lite. Men om man tittar på digital kompetens så handlar det om att i den övre uppgiften så ska man kunna klicka i ett alternativ och i den nedre så är det två. Och man behöver, i den här vyn ser man också att man behöver kunna navigera lite. Så det är ju en typ av digital kompetens som behövs. Den här specifika digitala kompetensen. Ett annat exempel är läsning. Jag gissar att det här är från lite äldre åldrar. Till vänster så har ni texten och den går att scrolla i så att man kan
för en upp och ner. Och till höger så ska man kunna som elev då kunna, ja, med lite enkel ordbehandling helt enkelt, att kunna skriva. Och det finns en del fiffiga saker i det här, som om ni ser mitt uppe till höger, liksom över läsnings, den uppgiften, så står det markering, står det där. Och det betyder att det finns ett markeringsverktyg så eleverna kan markera i texten det de tycker är viktigt och sådär. Så det finns en del smarta lösningar, men för att man ska kunna ta del av dem, då behöver man ju ha fått titta på det här i förväg. De har också, Specialpedagogiska skolmyndigheten har varit med och tagit fram proven, och man har och själva anpassningarna som finns. Så det finns ju en hel del exempel som man kan grotta ner sig och se vad är det som gäller. Flera som har pratat om ämnesspecifika saker som man behöver titta på. Och här finns det ju en hel del saker. Om vi tittar på den här räknaren som är längst ner till höger, så är det naturligtvis inte för de yngre åldrarna, utan det är ju, jag gissar, nu är inte jag någon matematiklärare, men jag gissar att det är lite högre av mattekurserna på gymnasiet. Så att det är ju anpassat i provtjänsten. Och det här kan man ju behöva vara lite nyfiken på. Vad är det som gäller i just matematik för den här årskursen och för svenska i den här? Så att man drar ut de här hörnen, så att vi inte behöver prata om generell digital kompetens eller specifikt. Vi behöver se vad är det som gäller för alla. Det finns också en film som Skolverket släppte för ganska länge sedan som handlar om ja, men som handlar om att man får titta in i provtjänsten helt enkelt. Och där är det också exempel på vad är det som krävs för digital kompetens. Och i det här exemplet så är det en liten, det svarta här är en ljudspelare. Där man ska förstå som elev att man ska trycka på play-knappen, och man kan höja och sänka ljudet. Och sen så ska man kunna skriva under. Och det här är inte speciellt, tänker jag. Det tänker jag att de yngre eleverna också, även årskurs 3, som ju inte, beslutet är inte fattat ännu, men det finns ju starka indikationer på att det kommer bli så. Inte så klurigt för en elev, men man får ju betänka att det ska vara kanske 25 elever som ska göra det samtidigt, och där behöver man ju fundera på vad har vi för, hur har vi övat på det här? Här är ett annat matematikexempel. Här har vi en liten enklare räknare som fälls ner. Och sen finns det också det här att man ska para ihop geografiska begrepp. Om man tittar på alla de här exemplen från provtjänsten, så är det inte så avancerad digital kompetens som krävs. Det som är utmaningen, tror jag, vare sig man är på en skola eller i en stor kommun, det är ju helt enkelt att det ska göras, många ska göra samtidigt, och man behöver se till att varenda en är med. Eleverna ska få visa sina kunskaper i ämnet, inte i hur digitalt kompetenta de är. Jag tänker att jag inte sagt så mycket om bedömning, och jag ska inte prata så mycket om det, men jag tänker att det kan ändå vara kanske lite intressant att se lite kring det. Och det, man pratar om att proven ska bespara tid, och då är det bland annat det här med flervalsuppgifter som ska automaträttas. Jag tror en del av er som jobbar med nationella prov har sett att uppgifterna i de pappersproven har redan ändrats lite, och det är för att man börjar redan nu pröva ut lite frågetyper och sånt. Så att det är ju tanken att man ska bespara tid, men utan att göra avkall på kvaliteten. Man kommer fortsätta att bedöma de muntliga delarna av lärare, precis som tidigare. Uppsatserna, de som är i engelska, svenska och svenska som andra språk, kommer att, det som är liksom beslutat nu är att de kommer rättas av lärare, precis som idag, och där med avanonymisering och allt det. Men däremot så finns det ju då ett regeringsuppdrag kring central rättning. Exakt hur det ska se ut och så där, det vet vi inte riktigt än, om det inte har kommit alldeles i dagarna som jag har missat. Men ganska snart borde vi få veta lite mer om det. Och det finns en bedömningsmodul i provtjänsten som om man tänker sig lärares digitala kompetens. Ja, de som ska rätta proven behöver ju få lära sig det. Men väldigt smarta saker som finns där i också. Så att en förhoppning är ju att det ska leda till någonting bättre. När vi träffar våra kunder så är det ofta så att vi kommer ibland in via IT-avdelningen, eller vi kanske kommer in via skolförvaltningar eller skolans verksamhetschefer och sådär. Och så får vi dra igång ett stort utvecklingsarbete som handlar både om det som vi inte pratar så mycket om idag, som är det rent tekniska, men också digital kompetensorganisation. Och det som är vårt budskap till dem, och som jag tänker, vare sig man är då på en enskild skola eller
i en större organisation. Det är superviktigt att tänka att man behöver samarbeta i det här. Och om man tittar på vad som krävs av de olika rollerna, jag ska inte gå in så djupt på det, men man tänker sig eleverna, ja men vi har varit inne på vad som krävs av dem. De behöver vara vana vid att läsa på skärm och skriva på tangentbord och vara trygga i provtillfället. Och lärarna, ja men de behöver ha digital vana för att klara av tjänsten, men de behöver också kunna planera undervisningen så att eleverna blir förberedda. Och sen kan det vara en del tekniska problem som kan uppstå. Säg att man jobbar i en klass där man är van att jobba digitalt, då kommer de här sakerna som kanske blir tekniska supportärenden i andra skolor. Det kommer inte att vara det, för man vet att nej men du, nu hade du caps lock nedtryckt när du skrev ditt lösenord, då kommer inte du kunna logga in. Sådana saker kommer ju vara enklare att hantera om man är van att jobba i en sån miljö. Rektor behöver också ha digital vana, men framförallt skapa förutsättningar för kring digital kompetens, organisation, planering och även enheter och kringutrustning. Och jag ska komma tillbaka lite till det, en lite översiktsbild om en liten stund. Skolchef, samordnade. Jag tänker att det var en fråga till Katarina från Luleå. Det som vi ser hos våra kunder är att det kan vara smart att samordna vissa saker så att man inte uppfinner hjulet på varje skola. Att man kan både spara tid och också tänka tillsammans. Men sen också hjälpa rektorerna att vara goda beställare till IT. Och IT behöver ju då säkerställa den här infrastrukturen som behövs och se till att alla är uppkopplade till provtjänsten. Och jag tänker att trots att jag pratar om digital kompetens så tänker jag att man behöver ha det här i bakhuvudet, att det är ett stort projekt som finns bakom det här. Men om man då hoppar in på digital kompetens för elever så har det pratats ganska mycket om det idag, så jag tänker jag bara visa den här bilden. Men det finns ju väldigt tydligt beskrivet vad skulle man kunna tänka sig för generell digital kompetens inför att vara väl förberedd som elev och vad är det för specifik digital kompetens. Så jag tänker att det har ordat så mycket om det idag, så jag tänker att jag lämnar dem därhän och jag delar de bilder som har visats tidigare både från alla tre. Så det är viktigt att ha det här, att se till att man får till det. Men om man istället hoppar hit, så man skulle kunna kalla den här bilden för lite olika saker, men om ni tänker det på skolnivå så finns det, ja men tre områden skulle man kunna säga. Jag är väl medveten om att Skolverket har fyra rubriker i sina de här självskattningarna och sådär. Och tanken är att det ska rymmas in i de här. Men då har vi digital kompetens, provorganisation och tekniska förberedelser. Och då tänker vi att ja men det här blir någon slags karta över vad är det som behövs göras då för att man ska se till att man är väl förberedd. Om man inte har det så lyxigt som i Luleå har på huvudmannanivå som tänker till kring det här, så kan man ju fortfarande behöva göra alla de här förberedelserna. Man behöver se till att lärare har generell digital kompetens. Man behöver, jag läser inte upp alla de här utan jag tar några exempel. Man behöver se till att man har en kompetensutvecklingsplanering. Så om man tar vuxenutbildningen, ja men även om man vet att det är jättelångt bort. Man kan behöva lägga upp en planering, för när man väl börjar titta på hur ser det ut i skolan med alla planeringsdagar och man kanske har arbetslagsmöten, ett sätt ämneslag. Vilka av dem behöver vi göra anspråk på? Det kan vara ganska smart att göra en ganska långsiktig planering. Jag jobbade tillsammans med en kommun och de sa när de såg den här bilden så sa de, men vi behöver lägga till EOT. EOT är jätteinvolverade i vårt arbete med att hjälpa de eleverna som har behov av extra anpassningar och särskilt stöd. Om man tittar på provorganisationen så finns det ju saker man kan säga där också, men någon form av översiktsbild är att man behöver titta på det här med roller i provtjänsten, precis som någon nämnde tidigare. Man behöver se över vilka ska vara provledare och inklusive de som ska vara vikarier, de behöver vara inlagda i systemet. Har vi dem i våra personalregister och så? Och man behöver planera för vilka stödfunktioner ska vi ha vid proven? Och det här med att ta fram rutiner, det är en liten ruta här, men den visar sig om man öppnar upp den boxen så är det ganska mycket man behöver titta på. Men många har, precis som flera har varit inne på idag, de har rutiner kring kanske de här skrivprov på dator. Även om man inte har det på sin egen skola så kanske man har en grannskola som har årskurs 9 som har gjort ett bra jobb där. Det kanske man kan låna av dem och bygga vidare på.
Och när det gäller de tekniska förberedelserna så är det ju det som är på skolnivå, därför att det behövs ju också det här som IT-avdelningen eller IT behöver ta hand om. Så är det ändå saker som man behöver se till. Var ligger besluten kring enheter och kring utrustning? Hur det är med internet, behöver ni ha ett ansvar på skolnivå och titta hur det ser ut där? Så det finns en del saker man behöver göra här. Så att om man tittar på bara vad digital kompetens, vad som krävs inom det, ja, men då är inte det så mycket. Men om man tittar på allt det här så är det ganska mycket man behöver se till att det finns. Så när vi använder den här bilden tillsammans med våra kunder, då är det för att få en överblick över ja, men vad är det vi har framför oss, vad är det vi behöver planera för. Och sen så bryter vi ner de här mer detaljerade saker helt enkelt. Och om man då ska titta på kompetensorganisation så behöver man ta fram ett nuläge. Och det här kan ju ibland bli jättekomplicerat och det kan bli väldigt enkelt. Så jag tänkte jag skulle visa två korta exempel på en kommun som har gjort på ett sätt och sen ett exempel på hur man skulle kunna göra det här på ett ganska enkelt sätt. Och när man jobbar med tekniska förberedelser så är det många som är supersystematiska. Men när man går över till digital kompetens så är man så här, ja, men det funkar fint. Att man inte alls är lika systematisk. Så det är av allt det jag har sett både i min roll på Skolverket och på Atea så är det att ja, men var lika systematiska med det här. Därför att om inte det fungerar i ett klassrum, ja, men då blir det inte samma. Det blir inte de här likvärdiga förutsättningarna. Och sen ta ett helhetsgrepp kring planeringen framåt. Men om jag ska ge ett exempel då på kartläggning av digital kompetens. Så här är ett exempel på en kommun som vi har som kunder, som är Ånge kommun. De bestämde sig för att när vi ändå gör det här jobbet med DNP, då ska vi ta tag i alltihopa. Så de har kartlagt den digitala kompetensen och inte bara kopplat till DNP. Hela vägen från förskola upp till vuxenutbildning och tittat på var har vi våra utmaningar och var är vi starka. Så det är ett sätt att göra det. Men om man då känner så här, nej, men vi ska köra igång med bedömningsstöden i vår, vi måste veta nu. Ja, men gör det inte så komplicerat, gör ett Excel-dokument eller en tabell så här och titta på, vet vi hur det ser ut i varje klass? Det här skulle man ju också kunna göra på ämnesgrupper, säga men svensklärarna har de förutsättningar som de behöver. Och då kanske man kommer fram till att nej, men vi behöver ha kompetensutveckling gällande just det här. Och då kan man också sätta personer som är ansvariga för det här. Ganska ofta landar ju rektor, precis som flera har varit inne på tidigare, det är rektors ansvar. Men man kan också hjälpas åt i det här såklart. Och göra en tidsplan behöver inte heller vara komplicerat. Man behöver kartlägga digitala kompetensen. Ja, vad är det ni behöver då? När ska ni göra det? Vem ska vara ansvarig? Man kanske behöver, det som vi ser när vi jobbar tillsammans med kunder, just det här med tid, det är att när man börjar räkna bakåt så blir det blir väldigt, väldigt viktigt att göra den här detaljerade planeringen och att man kanske hjälps åt med det i, om man är en rektorsgrupp eller så, och titta på vad är smart? Vad ska vi göra tillsammans och vad ska vi göra själva? Och det har nämnts tidigare, Vaxholm nämnde att de använder en digital provtjänst och det är vår erfarenhet också att det är många som har de här. De används inte alls så mycket som man skulle kunna önska och man kan göra det här på ganska lekfulla sätt, speciellt om man kommer i yngre åldrar så att man avdramatiserar det lite. Men använd dem i en jätte... Ja, men det är en rekommendation som Skolverket har haft sedan en tid tillbaka och det är också de som har jobbat mycket med det här, jag tänker... som har berättats om flera exempel här, som Backson till exempel gjorde. Det träffar vi också jättemånga som har gjort just så och tagit en massa, de har lärt sig en massa saker av att göra det här. Så det, har ni inte börjat med det så tipsar vi också om det. Och sen tänkte jag slå ett slag för skolverket.se. På den sidan finns det ju massor av bra saker och mycket av det som har nämnts idag finns ju där. Jag tycker att det är ibland inte helt lätt navigerat så att därför vi till exempel har tagit fram den här överblicken så att våra rektorer som vi jobbar med att de vet var de ska leta någonstans. Men där finns det också, om ni som är med här som jobbar som lärare så kan ni titta längst ner så finns det så kan du som lärare förbereda dig. Där finns det lite mer ämnesspecifika saker. Men det här känner ni säkert till, men om det är någon som har missat den, jag kan kanske åtminstone bidra med att man kan skriva skolverket.se/dnp så kommer man direkt in, slipper man den här långa adressen.